gymgrossisten.com. Don't stop. And you don't quit. Keep moving, we're starting to heavy hit us. Keep moving. Kan du berätta lite om träningspass på ATT? Hur kan det se ut? Intensivt. Till exempel på måndagar är det alltid brottning som hålls av en iranier där som har varit väldigt framgångsrik brottare. Och till exempel brottningspass ser ut att man börjar köra 7 minuter, en person kör 7 minuter singellägg, högt tempo. Varje gång jag tagit ner mosen och ställer sig upp direkt. Sen är det double legs. Sen är det att jag går på nedtagning med mosen och försvarar. Och så gör jag till attack för att gå på nedtagningar. Och sen är det sparring. Och det är alltid hård sparring. Och det är alltid mot riktigt, riktigt bra killar man kör med. Så att sparring blir alltid väldigt intensiv. Och på tisdagar är det sparring. Och på sparringen så ser det ut som att vi har en coach som ser till att vi värmer upp rätt. Alla har en coach som tar hand om en lite mindre grupp som ser till att jag sparar med rätt motståndare, rätt saker inför min match, jag tänker rätt. Och han ger mig vatten mellan pauserna, så ser han hur jag ska tänka, hur jag ska köra. Till exempel min coach som jag har heter Ricardo Loborio, och det är han som tar hand om mig och ser till att göra det för mina matcher. Och på kvällen så kör jag allting i fys eller så drillar tekniken med min coach. Kan du säga vad största skillnaden är med att träna i USA på ATT och träna hemma i Sverige på GBG MMA till exempel? Det är sparringen i min viktklass. Att jag har väldigt hög standard i USA i min viktklass och många. Och att det är svårt att förklara, men skillnaden mellan gym i Sverige och USA är att det är professionellt där. Det är så otroligt hög standard, och det är som att komma till vilket jobb som helst. Det är väldigt organiserat. Träningen är väldigt organiserade och det är alltid full fart. Det var så att Ricardo Loborio som är huvudcoach där och min coach som han tar hand om mig, han först och främst så kollade han på min motståndares matcher, hur en gameplan åt mig och tränade mig och så till hur jag skulle göra på sparringen. Allt som man kan begära en tränare ska göra liksom. Han gjorde det och lite mer. Sen på kvällen så frågade han om jag ville gå ut och äta middag, och så berättade han till mig att ska jag ta nästa steg i min karriär så borde jag ha ett hem, så han brukar tomt team, tyckte han. Och jag berättade hur det låg till och hur jag tänker som fighter och vad mitt mål är. Och han visste inte så att jag var 21, han trodde att jag såg ut som 40. Så han trodde att det var slutet på min karriär typ. Men jag berättade hur jag ville och berättade min situation om livet och vad mitt mål med livet är och vad mitt mål som fighter är. Och då berättade han det här är självklara valet, och han sa för att du ska ta nästa steg i din karriär så är det att du ska signa med oss, tyckte han. Och jag funderade på några dagar och jag pratade med min mentor Assan, jag pratade med min manager Manos, jag pratade med Brad Pickett, och dagen innan jag åkte så skrev jag på ett kontrakt för dem. Förutom MMA, är det någonting annat du håller på? Har du något jobb, studerar du eller vad gör du när du inte tränar MMA? det är lite roligt när du säger så, för att det är stort sett det jag gör, det är tränar MMA. Och när jag inte tränar MMA så vill jag. Har du något annat intresse än MMA i livet? Ja, jag gillar dataspel och att hänga med mina kompisar. Jag gillar att vara runt omkring mig som person som får mig skratta. När jag skrattar, det är då jag har roligt då. Att något som får mig att skratta, det är när jag mår som bäst.
Och jag gillar livsstilen och MMA, och min livsstil är att jag tränar och att jag hänger med kompisar. Det låter glassigt, det låter sjukt glassigt. Jag tänker nu när jag fyller och kollar på det här säkert tänker de, fuck alltså, jag är så som en läkare, men jag vet inte, jag gillar mitt liv. Och fast det är hårda dagar på jobbet när jag går och tränar och har ont i min kropp och bara vill fan gråta efter träningen, så alltid kommer jag ihåg bara, fan, jag gör ändå det jag älskar. Och det enda jag gör, jag menar, jag hinner inte så mycket mer än att träna med mat, för att när jag har tränat så måste jag vila och sova och äta mat. Och när jag inte har match så måste jag utvecklas. Jag måste vara ett steg före allihopa. Det är en tävling. Folk som är bättre än mig nu, hur ska jag kunna bli bättre än dem om jag tar det lugnt? De tränar lika hårt som mig, så jag måste göra någonting lite mer. Så det finns inte tid för något annat. Vad anser du är dina främsta egenskaper som MMA-fighter? Att jag analyserar allt jag gör. Och att jag är ärlig mot mig själv. Och att jag tror på mig själv. Förklara lite mer att du är ärlig mot dig själv. Vad innebär det? Till exempel, ett steg jag haft problem med i början av min karriär, det var när jag skulle köra fys. Alltid när jag körde fys, så hård konditionsträning, så alltid efterkände jag, kan fitta också, jag kunde ha gjort mer. Jag kunde ha gjort lite mer. Jag kunde tagit ut mer. Det var inte som att jag körde det sista fyspasset, som att det var min sista dag på jorden liksom. Och varje gång jag skulle köra konditionsträning, jag mådde nervös, jag mådde dåligt, för att jag visste att jag skulle vara typ besviken på mig själv om inte jag tog ut mig själv. Och till slut blev det för mycket spärr där. Det blev spärrat. Innan jag körde fysträningarna så jag låste mig på något sätt nästan. Men jag kommer ihåg att jag gick över den tröskeln, och det gick jag igenom bara för att jag var ärlig mot mig själv. För att vara ärlig mot mig, för att när jag är ärlig mot mig själv, så vet jag att jag kommer ta mig till nästa nivå. Och jag ljuger inte mig själv. Jag vet vad jag är dålig på, och det är därför jag måste utvecklas hela tiden. Skulle jag tänka själv bara, nej, jag har kört min konditionsträning och jag har inte gjort det, och så går jag in till min match och tar slut efter en rond. Det är liksom, jag vet om ni förstår, men hoppas det. Du berättade att du frågade vad målet med MMA var. Vad är ditt mål med MMA? I början, innan jag började med MMA, så då tänkte jag så här, det här ska bli bäst på. Och jag har alltid tänkt så här, jag har lärt mig så mycket under den här perioden som jag har tränat. Och jag kommer ihåg att typ en svår sak var att träna två pass om dagen. Det tyckte jag var jobbigt först. Jag tänkte, fan, kan jag klara det här verkligen? Är jag verkligen rätt material för att bli en fighter? Och så kom jag ihåg nästa steg var att när jag kom till USA, hårda sparringen. Jag tänkte så här, under den sparringen jag fick smälla på den, tänkte jag, fan, du kanske bara vek, jag kanske inte kan bli en fighter, tänkte jag. Men på något sätt har jag bara utvecklats hela tiden och fullt med allt, och jag har lärt mig från mina misstag, och jag utvecklas som person och som atlet, jag vet hur jag ska träna. Och nu har jag kommit så långt så att det känns att det finns ingen återvändo. Och jag har alltid, som sagt, allt eller inget. Jag menar, liksom, man ska spela med liksom med allt jag har och ge allt jag har. Och jag har kommit dit nu och jag känner att jag kan bli bäst. Men jag måste bara betala priset för att bli det. Och jag är beredd på att göra det. Jag är beredd på att göra lite mer än alla andra. Och offra allt annat. Vi blickar tillbaka 3 år och sen spolar vi fram tills idag. Under de här 3 åren, hur har du utvecklats som en fighter? Alltså, jag har utvecklats som både fighter och atlet. Jag vet hur jag ska träna. Jag vet hur jag ska tänka. Och det är väldigt svårt att svara på, men liksom då, för 3 år sedan, då trodde jag att jag visste allting. Jag visste hur jag ska träna, jag vet hur jag ska ta mig till toppen. Redan då hade jag en bild av hur jag skulle lyckas. Och jag kommer säkert exakt känna en sak om 3 år. Jag kommer säkert tänka, men fan vad jag gjorde den här intervjun, jag kunde inte ett skit. Men just nu känns det som att jag kan mycket och jag tror på mig själv. Och jag trodde det var samma sak då, att jag trodde att jag kunde allting, men egentligen var jag en... Jag utvecklar så mycket, det är helt sjukt och svårt att förklara på alla sätt. Om vi blickar 5 år fram i tiden, var ser du dig själv då? Om 5 år? uh,
Jag tror att jag har väldigt för en stor organisation och jag tror att jag är en väldigt teknisk och vältränad fighter. Och en bra förebild för många. And we are live with Dominic the Dominator Cruz, bantamweight champion of the United States of the world. Can you just clear the air for us a little bit? Can you just tell me what's going on between you and Uriah, and why does he think you don't like him? You know, I think it all goes all the way back to the very beginning when I fought him about, I think it's been like 4 years now. We had an event, it was the WC. It was my first fight in the WC. I was 9-0 at the time, and I fought him for the 145-pound title. And I'm all stoked, I'm fighting for a world title. And I get there, and I see the poster, and I see a big face of Uriah Faber, and he's like this, and his chin is just there. And I'm just like, man, where am I? And they got my name in fine print, like the stuff you can't even read, you know what I mean, on the very bottom of the poster. And I was like, man, that's dirty. It's like, I'm good enough to fight the champ, but I ain't good enough to have a picture of myself. So kind of got under my skin, you know, and I wanted to be on the poster. My way of getting on the poster was I signed on his face. Dreams, smoking joints, that's cool, but I'ma live how I want. I did it my way. From crumbs and roaches and rats, I did it my way. Converting from hustling to rap, I did it my way. From breakdancing, backspins on the cardboard, I did it my way. To bulletproof Bentleys, gats in the car door, I did it my way. Never gave a fuck what nobody said, I did it my way. They hoped that I failed and wished I was dead, I did it my way. If I fuck up, it falls on me, I did it my way. I lucked up and struck rich, now we all could eat. Gateways, marble floors, chandeliers, the lids, jacuzzis, Gucci soap, throwing cash in the air, though I still feel. Gymgrossisten.com